Det är en äldre man, lite kutrygg man som går här. Men sover ni här på detta kloster? Ja, det är alltså 14 stycken nunnor och en del människor blir riktigt rädda när de kommer. Det finns till och med gäster som åker hem igen för de blir så rädda när de ser vårt kloster. Varför det? De tycker det är skrämmande. Och vi brukar säga att vi erbjuder knäckebröd och inte tårta. Men knäckebröd är mycket nyttigare. Ja, det är det faktiskt. Så då får vi knäckebröd till middag idag då? Ja, det kan tänkas. Gud som har vårt barn och kär, säg i mig som liten när vackra världen vänder, står med lycka i går sänder, lyckan kommer, lyckan går, du får bli vår far och vår. Amen. Åh, vad fint. Tänk att det ska bli spännande. Ja, det ska vara lite kul och veta lite och läsa jobb och sånt. Jag heter syster Silvana och jag har varit benediktinunna här i över 17 år. Jag hade precis fyllt 22. Jag kände verkligen att Gud kallade mig till det här livet. Han visste att jag skulle bli lyckligast om jag levde det här livet. Det var bäst för mig och bäst för honom och Guds rike. Han ville det och det ville jag också. Jag var nog en ganska vanlig 20-åring som tyckte om att vara tillsammans med mina vänner. Jag tyckte om filmer på den tiden. Men det är jag inte längre intresserad av. Jag tyckte om att lyssna på musik, men nu tycker jag mycket mer om tystnaden. Så doppar vi alltid fingret i vattnet och gör korstecknet och tänker, jag vill leva i mitt dop. Jag vill vara ren precis som när jag döptes. Vad händer om en nunna har sex? Det går inte. Det får man inte lov. Så det, då får man välja att istället gå och gifta sig och gå, flytta ut härifrån. Man kan inte göra både och. Men vad händer alltså? Alltså vad som händer det är att man får lämna klostret, gissar jag. Man får välja liksom, vill jag leva med den här mannen eller vill jag leva klosterliv? Man kan inte få både och. 7 gånger om dagen träffas vi inne i kyrkan och ber. Och däremellan så ber vi enskilt när vi arbetar. Jag arbetar dels med att diska, städa, måla ikoner. Ibland lagar jag mat. Jag försöker hela tiden vara fokuserad på Guds närvaro så att inte arbetet blir det viktiga utan bönen. På kvällen har vi 30 minuter. När vi sitter i en ring, systrarna, och har trevligt tillsammans. Vi pratar om dagen, vad vi har gjort och lite nyheter och vad vi tänker om saker och ting. Som ni ser har vi också en innergård. Den är öppen mot himlen men stängd mot världen. Och det är så vår själ ska vara. Vårt liv är koncentrerat på Gud, inte på filmer och vad det nu är som är pågår i världen. Vi kan gå in här. Vem har gjort den fina tavlan? Hej! Får man lov att fota dig? Ja då, varsågod. Du är så fin i de kläderna så jag vill nog bo här. Detta är vårt rekreationsrum. Det är här som vi har trevligt tillsammans. Och fika och... Ja, kanske inte äter direkt men... Många av de piloter som under andra världskriget var stationerade i Italien, berättar att de sett en munk i himlen. Varje gång de närmade sig syntes munken i skyn och de vände om, mer förfärade än om de hade mött ett tyskt jaktplan. Padre Pio lade handen på generalens axel och sade med ett leende, jasså, det var du som ville bomba ut oss allihop. Generalen föll på knä. Visst var det spännande? Ja. Är det inte tråkigt i längden? Nej, jag tycker det är spännande. Det som är spännande det är ju livet med Gud, det inre livet. Till det yttre så är det ganska monotont. Vi gör samma saker varje dag, år efter år.
Men det inre livet gör att det är jättespännande. Jag tycker inte det är tråkigt. Oj. Har ni sett en sån här förut? Jag har en sån hemma. Har du det? Jag fick den av mamma. Ja, det är en rosenkrans. Man ska räkna varje pärla. Ja, just det. Det är en hjälp när man ber. En bön på varje pärla. Den är så jäkla fin. Och den här tycker jag jättemycket om. För den har jag fått av biskop Anders. När jag blev vigd till nunna och gav mina eviga löften. Vi kan gå vidare här. Och sen så är det en nunna som läser högt ur vår regel. Om klostrets portvakter. Ja. Så snart någon klappat på eller en fattig ropat ska han svara Gud vare tack eller välsigna mig. Mm. Den skrevs för 1500 år sedan. Det är bara några saker man får tolka om men det mesta är aktuellt också idag. Just det. Ja, man kan bli här. Vi har ett krucifix i varje rum faktiskt. Jag fortfarande fattar inte varför de har läge spikade deras händer och fötter. Nej, det gjorde nog jätteont. De tyckte väl att han hade gjort någonting han inte fick göra. Men det är den de har till fårarna. Ja, det är när en helhet. När de räknar fåren. Jättebra, det är helt rätt. Man tar liksom tag i fårets hals här. Ja, det är abbedissan som har den här hederstaven vid viktiga tillfällen. För att visa att hon är herden. Som vill ta hand om sin jord och leda sin jord. Nu sitter du på abbedissans stol. Är det påven? Nej, det är faktiskt den här Benediktus jag nämnde nyss. Han som skrev vår regel. Han håller boken här i handen. Han hade likadana kläder som jag har, svarta. Och det kommer ni se att munkarna har i grannklostret också. Jag skulle nog torka mig. Nej, du får inte göra så mycket. Du såg min mobiltelefon. Ja. Enkelt. Nu ringer jag på klockan för att se om man har tid med några frågor innan bönen. Hur länge du har varit munk? Du måste vara gamla i gamet. Ja. 55 år sedan. Oj. Oj. Ja. Mm. Och de kan inte göra vissa saker som vi kan när de är munkar. Ja, men det vet jag. Mm. De kan inte göra sex och de andra saker. Ja. Och de får inte dricka. Vi kan till och med dricka vin till maten vid högtidliga tillfällen. Kan vi? Ja, vi kan. Men när det är en stor högtid då firar vi det. Till och med vi tar oss vin till maten. Ja, nej! Ja! Jag är lite snurrig här i huvudet då. Vi är så ovana så att jag blir nästan efter ett glas blir jag lite snurrig. Herren utväljer de rättfärdiga, men förkastar gudlösa och våldsmän. Har du ångrat ett val någon gång? Aldrig faktiskt. Jag är helt ärlig, jag har aldrig ångrat mig. Jag är jättenöjd med det här livet.